Hej, jag heter Rasmus och kommer från Invacare. Jag ska nu prata om Sittdyna V-Care Adjuster O2 som är en sittdyna uppbyggd med 5 sektioner fyllda med luftceller. I den bakre delen finns 2 lite större sektioner som ger till dem med sittande samt anpassar sig efter lättare asymmetrier. Mittensektionen skapar stabilitet och motverkar att man glider fram. De 2 främre sektionerna är mindre och ger låret stöd samt ifall man vill minska sitt till golv. Höjd. Dynan är uppbyggd med ett luftgenomsläppligt material som främjar ett bra mikroklimat, det vill säga att transportera bort fukt och värme. Dragkedjan sitter mitt på dynans sida, vilket förbättrar nedsjunkning i dynan. V-Care Adjuster O2 finns i 2 höjder, 6 och 10 cm, och kan utrustas med 3 olika överdrag, standard, inkontinens eller luftigt toppöverdrag. V-Care Adjuster O2 finns i många olika standardstorlekar, från 35x35 upp till 60x60 cm, beroende på höjd. Dynan har en maxbrukarvikt på 250 kg och hela dynan inklusive luftceller kan tvättas i maskin 60 grader skontvätt. Den ska inte torktumlas. Mer information hittar du på etiketten som sitter bak på dynan. Bak på dynan finns även ett blått snöre som visar riktningen bak samt att du kan hänga upp dynan på tork efter tvätt. V-Care Adjuster O2 används direkt när du tar den ur kartongen och ingen inställning krävs. Undantag är ifall din brukare har ett specifikt behov, då kan du ta ut 5 celler, max 15 celler per sektion. Gör alltid en handcheck efter anpassning. V-Care Adjuster O2 är en sittdyna som passar framförallt det som behöver korrigering av bäckenet, bäckenskevhet, individuell anpassning av höftledsvinkeln, benlängdsskillnad, amputerade eller det som sparkar sig fram. Dynan avsett för hög risk och 10 cm dynan kan användas som stöd vid behandling för brukare som redan har uppkomna trycksår. V-Care Adjuster O2 finns även en modell som heter V-Care Multifunctional O2, då med längre sektioner bak. För att bättre passa komfortrullstolar. Den är 8 cm hög och finns i 4 bredder. För mer information, gå in på vår hemsida www.invacare.se. Tack för att ni har lyssnat. Hej hej!